Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens kalenderöppning. Idag ska vi faktiskt öppna Guldfynds adventskalender. Och det här är alltså en smyckeskalender, lite annorlunda mot de vanliga skönhetskalendrarna. Men det är så många som har frågat om det här och jag tänkte, why not? Den här kostar 349 kronor och finns bara i Guldfynds butiker. Och jag har förstått som så kommer den inte heller säljas på nätet. Men den kostar 349 kronor och det är... lite spoilers nu då. 4 armband, 10 par örhängen, 5 halsband, 3 ringar och 2 broscher. Oklart. Och den här har precis släppt så jag är mycket taggad på att få öppna den här med er. Den kostar som sagt 349 och jag tror att det är väldigt många som skulle tycka att den här är rolig. Men jag tänker helt enkelt att vi kör igång. Som ni ser är den ganska liten. Så att jag ställer den här kommer inte gynna någon utan jag kommer hålla den i handen helt enkelt. Och jag börjar med lucka nummer 1. Jag öppnar ju en himlans massa adventskalender förresten på min kanal. Jag har öppnat över 30 stycken i år. Jag tävlar ut 2 stora från Bodyshop, en vegansk från Revolution, innehållet i Biotherms. Jag tävlar ut en liten från Bodyshop också faktiskt och lite så. Så att glöm inte bort att kika på det om ni är lite taggade. Men nu visar jag er vad som är i Guldfynds adventskalender. Och jag brukar ha en pincett som jag nu har lagt bort. Var är du Bubbis? Där har jag lagt dig. Nu ska vi se här, jag har lite ont i min handel med så jag kanske är lite mer låg än vad jag brukar vara. I första luckan så är det ett par örhängen och det är små söta stjärnor. Alltså de är jättesöta i silver. De här skulle jag kunna tänka mig på mig varje dag, jag tycker sånt här är jättegulligt. Jag har väldigt sällan smycken på mig. Mest för att jag glömmer bort det och jag är inte en speciellt så här plockig person. Men jag vill verkligen ha mer smycken på mig och det låter jättefint. Det är därför tänkte jag lite också att jag köpte sån här för att få lite nya såna här. Men den här var jättegullig. Med silverstjärnor är alltså första. I lucka nummer 2 som är längst upp till vänster så är det ett halsband tror jag. Jag ska se. Nej, en brosch, en brosch, en brosch. Jag vet inte hur man säger det. En liten julgran. Jättesöt. Jag vet dock inte riktigt om jag skulle någonsin kunna ha en sån. Jag vet inte om man säger brosch eller brosch. Jag får säga det nu bara. Jag säger brosch. Och sen får det bara vara så. Så får ni börja sen. Men jag tycker bara att den här var ju gullig. Jag vet bara inte riktigt hur eller när jag ska använda dem. Så den kanske jag ger bort. Men den var gullig i alla fall. Jättegullig. I lucka nummer 3 så är det. Nu ska vi se. Någonting med en länk. Nu ska vi se. Det är guld och det här är ett halsband tror jag. Eller? Nej, det är ett armband är det. Och det är med guldlänkar så här. Alltså det är en guldlänk med små kulor på. Jättegulligt. Det här tror jag verkligen. Tyvärr har jag rätt tjocka armar och handleder. Och nu är jag ju då svullen också för att jag har problem med min handled. Så jag vet inte om jag kan ha de här. För att jag tror att de här kanske är lite mer... targeted to kids, alltså att kids ska kunna ha den på sig. För jag tror kanske att den här är lite för liten, men ja, kanske inte. Jag får testa sen helt enkelt, men det var en jättefin guldlänk verkligen. Den hade jag lätt kunnat ta på mig. Om den passar. I lucka nummer 4 så är det, oh lord, have mercy. Det här är ett halsband och det är det sötaste jag sett. Kolla, det är en liten, liten ren. Det är det gulligaste jag har sett sedan barnsben. Har ni sett något så gulligt? Jag hoppas att ni har någon typ av fokus. Jag har nog inte riktigt tänkt igenom det här att jag kanske måste visa de här grejerna på ett lite annorlunda sätt än i sminkkalendrarna. Men oh sweet lord, den där ska jag sätta på mig direkt efter den här videon. För det är det sötaste jag har sett. Så, det var lucka nummer 4. Då tar vi lucka nummer 5. Åh, den här var jättefin. Då ska vi se här. Det här är ett armband till tror jag. Ja, det här är ett armband till och det är en guldlänk igen med typ en liten julkrans typ eller så. Jag gillar hur minimalistiska de här är för att jag tror att det är sån jag är när det kommer till smycken. Superfint, det här är återigen guld. Jag gillar både guld och silver men jag tror att jag är mer av en silverperson. Men den här var jättesöt, kommer också absolut att använda om jag kan ha det. Alltså om de är bra i storleken liksom. Det var lucka nummer 5 ja, då kör vi lucka nummer 6. Nu ska vi se här. Om jag bara får upp dem, de sitter liksom fastklistrade i den här. Det är en ring och ja, den enda ringen jag någonsin har på mig är min förlovningsring. Jag tror inte att jag kommer ha andra ringar plus att jag har väldigt tjocka fingrar. Så att jag tror inte att jag kommer kunna ha de här, men det var en jättefin ring men den får jag nog ge bort. Det är en rosett på med vita diamanter, alltså det är ju någon
ni fattar ju, det är inte riktiga diamanter, men den var jättesöt. Så den tror jag också att många skulle tycka om, men inte riktigt min grej. 7, 7, 7, 7. Smycken är väldigt, väldigt individuellt. Oh, sweet Jesus. Men här var också utsatt som helst. Smycken är väldigt, väldigt individuellt, tror jag. Eller jag vet att det är det. Men det här, oj, oj, oj. De är väldigt, väldigt söta. Det här är små guldhjärtan med lite så här. Ser nästan ut som att de är lite stickade typ. Jätte, jättesöta. Kommer 100% att använda. Men jag gillade stjärnorna bäst som vi fick i första luckan. Herregud. Okej, nu. Jag tar tillbaka allt. Det här är typ som små grenar i silver. Eller någonting. Alltså, herregud. Vad fina. Alltså, jättefina. Jag kommer vara så sett med örhängen nu alltså. Kul, för jag har ju aldrig det på mig. Så det här var onekligen ett bra val. Nästa är lucka nummer, 9. Och det här är också jätte, jättefint. Kolla, det är som små guldlöv eller vad man säger som hänger. De är lite större än de andra. Men jättefina, verkligen. De här hade jag kunnat ha. Eller? Jag tror det. Sweet lord. Lucka nummer 10. Där har vi en matchande. Vad heter det? Matchande halsband till förra örhängena. Det gillar jag. Jag vet inte om det är en grej som folk brukar ha eller så, för att jag är inte så mycket inne i smycken. Men jag älskar när det matchar. Jag hade gärna fått vara ett matchande liksom armband till också. Så himla himla fint. Lucka nummer 11. Matchande till silverörhängena eller stjärnorna. Jag ska bara få upp den. Aj, vad ont jag har i min hand. Eller andled. Det är ett halsband som matchar silverörhängena som jag fick i första luckan. Gud, de där ska jag nog ha på mig först, de här ska jag ha på mig imorgon. Så himla fina. Alltså wow, jag gillar dem verkligen. Alltså jag älskar att det matchar. Jag tycker det är jättefint när man gör matchande sätt så här. Ja! Lucka nummer 12, det här har ju börjat himla bra. Här är en ring till. Nu ska vi se här om jag kan få upp den. Det här är en ring med en stor pärla. Eller vad man ska säga. Som sagt, ringar inte min grej. Det tog mig typ ett år att vänja mig vid förlovningsringen. Så att jag kommer nog inte tvinga på mig fler ringar. Men den var fin, jättesöt. Någon annan kommer säkert att gilla det i min närhet. Lucka nummer 13. Då ska vi se vad det är i lucka nummer 13. Ser ni någonting när jag sitter här och möttlar upp dem här? Nej. Det här är nog ett armband. Jag måste bara kolla på längden ibland. Yes. Det här är ett armband och det är en guldlänk. Och sen är det en liten vit pärla i mitten. Eller liksom på det. Också jättesött. Passar det min handled som sagt? Gud, jag måste typ testa. Vilka gillade jag mest? Jag tog ju av en, ja. Då kan jag lika bra testa på det. Ska vi bara testa. Och se. Jag vet inte om jag klarar det här i och för sig med min handled nu då. Nu ska vi se. Jo, du. Den här tjocka tanten kan ha det här visst, så det. Till och med lite godo. Kolla vad fint. Jag har det där på mig nu. Jag får rätta till det mer sen. Jag kanske ska göra det på en gång så jag slipper bli tokig. Men det här var jättefint. Oj, jag är lite chockad. Jag trodde typ inte att det här skulle passa mig. För att jag har så tjocka handleder. Men nu ska vi se. Nej, det går inte. Jag rättar till det sen. Men jättesött verkligen. Jag vet inte vad jag var på för lucka. 11 eller? 12 då var det där kanske. 13 letar vi efter då. Eller var det där 13 kanske? Det är väldigt oklart nu. Jag ser inte 13. Nej, det finns ingen som är 13. 14 ligger där. 3, 23. Men gud, jag ser inte. 13 var ju den jag öppnade. Det är inte så jävla konstigt. 14 är dags för nu då. Och där i är det. Ska vi se. Oj, den har åkt lite över kanten till nästa lucka. Vi ska se. Det har liksom åkt in i. Nej, okej. Okay. Jag skojar bara. Det var nästa lucka som satt fast i den här. Den här luckan är små söta guldörhängen i som ser ut som rosetter. Också jättegulliga. Hade 100% tagit på mig varje dag. Så himla söta. I like it. Vad är det sen då? Nu ska vi se, nu är den som hänger över här, men det märker jag väl sen. Det där var 14, då tar vi 15.
ringar plural är det den här. En silver och en guldring i lite typ så här, det ser lite flätat ut nästan. Jättefina också, jag är övertygad om att om man gillar ringar som sagt så skulle man tycka om dem. Det är väldigt bra urval, det känns som att de har valt väldigt bra grejer i de här. För väldigt många olika åldrar liksom. Lucka nummer 16. Oj. Oj, nu ska vi se här. Där är ett armband igen. Och det är ett silverarmband den här gången. Och det är ett armband med flera stycken snöflingor på. Det kommer liksom ett här under allting. Jättesött. Alltså verkligen jättegulligt. I like it. Gud. Jag vet inte varför jag hade inställningen. Den här inställningen hade jag mest på. Eller alltså, jag tänkte att jag ville ha den här kalendern för att ni var så många som hade bett om den. Men nu är jag jätteglad att jag köpte den här. Här uppe så är luckan nummer 17. Och där är det små renar hängen. Oh lord. Oh but Jesus. Alltså gud. Det är alltså två små guldrenar. Med två små diamanter då, på varje. Och de matchar det där halsbandet. Gud. De kommer vara den sötaste trion. Den här ska jag ha hela julen. Gud vad fina. Alltså verkligen helt fantastiskt fina. 17 var det. 18 är det dags för nu då. Ska vi se. I lucka nummer 18 så är det en liten brosch. Brosch, brosch. Gud jag stämmer på det där ordet, jag vet inte. Jag måste fråga farmor hur det uttalas. Jättegulligt, det är som ett litet, en snöflinga. Jättegulligt men ingenting som jag tror tyvärr att jag kommer använda. 18 var det, då är det dags för 19. Och i lucka nummer 19, nu ska vi se här. Så är det, det ser ut som att. Åh nej. Det ska vara två men det är bara en. Och det är de här snöflingorna då i guld. Men den andra ligger väl här, den har väl bara gått av. Här är liksom själva pluppen. Då ska vi se. Pluppen låg. Åh nej. Nej. Vänta jag måste ta den annars kommer jag aldrig hitta den igen. Oh no lord. Savior. Jag hittade pluppen igen. Stressen. Jag får hitta, jag antar att den där andra snöflingan då kommer ligga löst i. Där. Titta. Här var han. Vad bra, jättefint, jag gillar verkligen snöflingorna, de var jättesöta. 20 var vi på eller? Det var 19 väl? 20 hade vi dörr i dörr. Åh gud! Kolla, det är som små ringar, små, det ser ut som vigselringar liksom, eller förlovningsringar i små! Gud vad gulliga, jag lever för de här. De ser jättesöta ut, de matchar mina ringar och allting, eller min ring och allting. Åh, oh, herregud. 20, nu är det 21, vet du det här var. Åh, oh, herregud. Okej. Okay. Det här är den bästa kalendern jag har öppnat. Jag har aldrig varit så taggad på så här många luckor, men kolla på de här. Det är guldiga med röda stenar. Åh, oh, herregud, hur juliga är inte de här? Inte för att man måste ha dem vid jul, men herregud. Älskar. Shit. Lucka nummer 22 är ett halsband och det är en sån här liten typ, ser ut som en krans av något slag typ, i guld, jättefin. Det första halsbandet som inte var riktigt min grej, men alltså jag kan totally se mig i ett sånt här. Inga konstigheter alls faktiskt. Lucka nummer 23, den näst sista är, åh fint. Det är två stycken örhängen, eller ett par örhängen med pärlor bara. Rakt upp och ner. Inget speciellt, inget fast, ingenting. Passar alla superfint till allting. Älskar. Verkligen. Och i lucka nummer 24 som är den sista luckan så är det, oh wow, ett halsband med en sån här, oj, en sån här pärla. Och det är guld och sen den här stora pärlan. Och wow, vad fint. Herregud. Alltså verkligen jättefint. Alltså wow, vilken kalender. 349, absolut värt det. Om du vill ha lite nya örhängen, lite you name it. Jag ska bara riva sönder den här lite så att jag ser att jag inte har missat någon. Nej, det hade jag inte. Alltså vill du ha lite nya örhängen, lite nya accessoarer. Jättefin kalender som jag tror kommer passa jättemycket från lågaste åldern till högsta. Verkligen en jättefin kalender, guldfin. Jättejättebra jobbat, jag är jätteimponerad. Jag trodde verkligen inte det här.
Så tack så mycket för att du tittade på den här videon. Det är dags för mig att ha super mycket smycken på mig, känner jag. Ha en fantastisk dag på er nu. Glöm inte bort att prenumerera innan du går. Och sen syns vi igen i min nästa video.